Hej Gällivare, hej Norrbotten. Den 7 april drar Gällivare Näringsliv än en gång igång sin unika diplomerande utbildning för små och medelstora företag. Utbildning i vad? Jo, i hållbar utveckling och företagande med specifik fokus på FNs utvecklingsmål, även kallat Agenda 2030. För att Gällivare ska ta lid i frågorna och för att Norrbotten ska bli en viktig region med lösningar i omställningsarbetet behöver små och medelstora företag öka sin förmåga och utvärdera den egna verksamheten utifrån en hållbar utveckling. Syftet med utbildningen är kompetensförsörjning och en ambition att öka riskmedvetenheten hos små och medelstora företag inom social, miljömässig och klimatmässig hållbarhet. Vi kommer att tillsammans bearbeta och behandla frågor som rör allt från social inkludering, etik, biologisk mångfald till utsläppsfrågor både här hemma och i tredje land. Utbildningen sker i 3 steg. Den 7 april, den 28 april och det sista tillfället den 23 maj. Då kommer vi också ha en fin diplomutdelning. Du som inte har anmält dig än, tveka inte. Hållbarhetskunskap är makt som leder till nyare, sundare, hållbarare och modernare affärer. Mitt namn är Parul Sharma och jag kommer att vara läraren och facilitatorn under de här utbildningsdagarna. Vi ses, hoppas jag. Tack!